Av er som har lyssnat på podden över en längre tid kanske noterat mitt intresse för det fria skolvalet och vårt skolsystem i sin helhet. Istället för att prata om organisationer, enskilda huvudmän och personer med koppling till friskolor väljer jag att prata med dem. Dagens gäst har en lång erfarenhet inom friskolekoncerner. Han är i grunden ekonom och har arbetat inom finans, men de senaste tio åren har han arbetat som vd för Kunskapsskolan i Sverige. Han heter Fredrik Lindgren. Han är vd för Kunskapsskolan i Sverige. Temat för dagens avsnitt är friskolesystemet. Du lyssnar på podden Pedagogik och ledarskap och mitt namn är Heddy Mubaras. Fredrik Lindgren, trevligt att ha dig här i Norsborg. Kul att vara här. Jag har sett fram emot det här samtalet verkligen. Jag med. Du är en ekonom i grunden. Du har jobbat många år inom finans, såg jag. Mm -hmm. Och även många år nu som vd för Kunskapsskolan Sverige. Just det. För de som undrar så det hela syftet med att jag har med dig idag. Det är ingen hemlighet att jag är inte är så förtjust i nuvarande skolsystem. Men istället för att prata om dig så vill jag prata med dig istället. Uppskattas. Så vi kommer fokusera väldigt mycket på systemet idag. Och det kan vara så att vi i framtiden lyfter andra frågor tillsammans som är intressanta. Vi pratade på telefon innan det här samtalet och du pratade om debatten. Mm. För det är ingen som kan ha missat att debatten kring friskolor och hela systemet är. Den är väldigt aktiv, speciellt när det är nyval och så vidare. Mm. Hur tänker du kring debattklimatet i sin, i sin helhet? Hur känner du där? Ja, nej men exakt. Vi var ju inne på det att det har blivit väldigt hårt, aggressivt. Det handlar mer om att få rätt än att ha rätt. Kan man i princip eh, drar ni brallorna på sin motdebattör, då har man vunnit. Inte nödvändigtvis har, har man fört skoldebatten framåt eh, eller bidragit till att utveckla svensk skola. Det var ganska komiskt, för du mejlade mig, eh, jag såg ditt mail på vägen hem från bokmässan där jag hade varit inbjuden och var med i en panel en halvtimme eh, kring likvärdighet och friskolor. Och det var en, jag var ganska deppig på vägen hem från det, för det var en kaosartad halvtimme med korta snuttar. Vi kastade eh, argument på varandra och det flög en hel del halshandlingar och klyschor, tyckte jag. Så att jag var ganska deppig när du hörde av dig, men blev ju väldigt glad då att kunna ses och förhoppningsvis ha ett balanserat samtal eh, som eh, Ja, Förhoppningsvis kanske kan åtminstone bidra till att föra diskussionen framåt. Precis, och nu när jag har gråtat ner mig i det här med friskola och hela skolsystemet. Så märker man ju hur otroligt komplicerat det är. Mm. Och det blir ju frustrerande som publik att man försöker smala ner det till en 30 minuters debatt. Mm. Det är ju helt orimligt mm. att man kan få in en värdig diskussion på så kort tid. Ja, det är, som, det är för komplext som du säger och det blir mycket ideologi och inte kanske alltid vad är bäst för att föra skolan framåt. Fler elever lyckas, det borde vara det som är fokus. Eh, Men vi ramlar lätt in i, tycker jag, ideologiska diskussioner och tyvärr också en del symbolfrågor som jag inte tror för eh, kvaliteten upp för eleverna. Verkligen. Det första ämnet jag vill ta upp är utbudsansvaret. Mm. Så för de som inte vet, utbudsansvaret innebär att det är endast de kommunala skolorna som har utbudsansvar idag. Och det innebär att de måste kunna erbjuda en skolplats för elever i sitt upptagningsområde vid behov. Och det här är något som friskolor inte har. Och av den anledningen menar väldigt många att den kommunala skolan har ett bredare ansvar än friskolorna. Och jag tänker, hur ser du på att i framtiden dela ansvaret med de kommunala skolorna? Ja, men det är jag glad att du säger. Det du, Det har ju varit lite av våran eh, hållning i den här frågan. Om det är ett problem eh, så, så, så är vi gärna med och försöker hitta en, en gemensam ansvarstagande egentligen för att det alltid finns platser i kommunen om någon skola läggs ner, friskola eller kommunal. Eh, eller det flyttar plötsligt in en massa elever. Där är vi ju gärna med och tar det ansvaret. Jag tror generellt att friskolor eh, skulle kunna göra mer. Om man var, fick vara en del av systemet, en del av ansvarstagandet. Eh, än att som nu tycker jag man försöker isolera och trycka ut friskolorna snarare på sin kant. Vi skulle gärna vilja vara med. Sen, sen, sen så, så är det väl fortfarande tycker jag. Det, det, det skapas ju nu en slags bild av att kommun, kommuner har tomma lokaler och i princip lärare som sitter och väntar om det skulle plötsligt bli så att man måste ta hand om en massa elever. Och det finns ett resonemang i Åstrands utredning kring det som egentligen inte finns någon empirisk grund för. Så att eh, det har blivit en väldigt mycket fokus på den här frågan, fast jag tror kanske inte att det i praktiken är det samma problem. Och till och med kommunerna själva har ju varit tveksamma till det här förslaget. Så att jag, jag, jag ställer mig mycket tveksam till att man skulle sänka skolpengen med hänvisning till det här. Det finns det dåligt belägg för tycker jag. Kanske inte sänka för er men höja för de kommunala. Ja, alltså vad, vad, vad man vill lägga pengarna på. Det känns ju väldigt konstigt att vi skulle skapa ett system där kommunerna skulle ha tomma lokaler och eh, överkapacitet ifall att. Jag menar, det känns som en resursslöseri. Hellre då som du är inne på att vi skapar ett system där vi skapar tillsammans en beredskap att kunna ta emot elever. Om det skulle plötsligt bli ett eh, väldigt efterfrågan på utbildningsplatser. Som sagt, det, eh, utbildningsplatserna eh, och efterfrågan tenderar ändå att vara mer långsiktigt och går att eh, bedöma över tid. Men om vi konkretiserar det du säger. Ja. Låt säga nu att vi är i Norsborg, vi har eh, Hammerstaskolan och vi har Karlsberg precis här nere. Mm. Och vi låtsas som att friskolan, kunskapsskolan, norra Botkyrka finns precis här nere. Ja. Det kommer massor av elever. Så i det här systemet som du förespråkar, ni vill vara mer inkluderande. Mm. Är det så då, okej okay, Fredrik, nu har de här två skolorna tagit emot tillräckligt. Nu måste du ta emot X antal elever, är det ett sånt system du menar? Ja men då skulle vi väl definitivt kunna ha en dialog tycker jag. Så här, Nu ser vi att vi har två full, jättefulla skolor här, vi kan inte ta emot mer. Eh, vi behöver er hjälp. Eh, och det där tänker jag att man skulle kanske göra, kunna göra allt ifrån att man gör eh, väldigt, eh, man kanske har ett eh, någon slags av avtal där vi har förbundit oss att kunna ta emot ett visst antal platser och då får ju vi se till hur kan vi lösa det. Men att, att skapa den flexibiliteten i vår organisation att, ko, att kunna ta emot ele den eh, elevgruppen då, eh, ett antal elever. Och är vi många som hjälps åt så tänker jag också att då blir det betydligt lättare att hantera. Om vi tar nuvarande system då, okej. Okay. Du förespråkar ett annat system, men nuvarande så har ju äh, de kommunala skolorna ett större ansvar. Jag håller ju med dig i det att jag tror inte heller det finns tomma lokaler i väntan, men jag tror fortfarande det krävs vissa resurser för att vara beredda på att det kan komma elever. Speciellt om man pratar om, nu har ju vi minskat invandringen här i Sverige, men det var ju ett tag när det var väldigt hög invandring och då måste just de här skolorna vara redo. I ett sådant system som vi har nu skulle du vara öppen för att se att de kommunala, nu menar inte jag att ni ska få mindre, men att de kommunala ska få mer för ett sådant uppdrag? Ja, så Jag, jag har svårt att eh, just nu se hur det där skulle spelas ut. Men i eh, grunden är det ju viktigt på något sätt ändå att det är, så att det är lika villkor. Det ska det ju vara både för de kommunala och för de fristående. Eh, där där eh, man som kommun har ett myndighetsansvar, då ligger ju det... De kostnaderna ska ju ligga utanför skolpengsberäkningen redan idag. Eh, kostnader för skolp skolpliktsansvaret, skolskjuts och sånt, det ligger ju utanför skolpengsberäkningen så att säga. Eh, men om man skulle tvingas att ta emot fler elever, då tänker jag också då får man ju mer resurser för de eleverna. Så, så, så på så vis borde ju systemet kunna fungera. Eh, apropå det du sa där med, med, med eh, nyanlända krisen, om vi säger 2015, 2016. Där var vi ju väldigt aktiva, eh, både kunskapsskolan och friskolorna, att försöka få till en frikvot för att få, kunna ta, ta emot nyanlända. Vi ville ju inget mer än att vara med och bidra. Och alla var ju överens om att det. det är bättre att alla skolor tar emot några nyanlända än att några skolor tar emot väldigt många. Men i praktiken var det ju supersvårt för oss som friskola, kunskapsskola, att faktiskt få ta emot nyanlända. Många kommuner, först var det förstås kris och kaos att försöka hantera det här, men när de väl fick ordning på det så var det tyvärr för många kommuner som också såg att ah, men väntan, det kommer ganska mycket resurser kopplade till de här eleverna och det vill man också ha själva. Så att ett tag hade vi, vi hade en person heltidsanställd bara för kontakt med kommunerna för att få in nyanlända. Jag tror vi hade på alla våra skolor utom möjligtvis en eller två så fick vi till slut grupper av nyanlända. Och då fick vi ju vara jätteflexibla att skapa undervisningsytor, klassrum och så vidare för att klara av det. Men det gör man ju jättegärna. Medarbetarna, lärare, skolor, vill ju inget annat än att vara med och bidra. Men eh, det klingade ju snabbt av och blev betydligt svårare att få in nyanlända. Så att, kan man skapa den typen av tydlig väldefinierad kvot så är det ju också jättebra tycker jag. Och då kunna komma, kunna, komma förbi kösystemet som ju annars blev ett problem. Mm. Långt svar på din fråga. Nej men jag förstår. Men alltså, vad jag hör är mycket att det är brist på samarbete mellan olika parter i det här. Känner du att vi går mot en positiv riktning i det här då? Ja, det är en bra fråga. Jag skulle säga så här faktiskt. Jag tycker att samarbetet på kommunnivå blir sakta men säkert bättre. skulle jag nog vilja påstå. nog eh, Därför att där, nu har det ändå varit många år där vi har verkat sida vid sida. Och jag tror att många kommuner ser mer och mer fördelarna med samverkan. Att man tillsammans skapar den bästa möjliga skolutbudet i sin kommun. Eh, och att vi samverkar kring det. Så att på kommunal nivå tycker jag definitivt att det går åt rätt håll. Men, men på nationell nivå så är det ju en, en väldigt tråkig debatt och ton och ganska hårda motsättningar apropå din inledande reflektion kring debattklimatet. Så att jag tycker här att det finns en, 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 en lite två världar, nationell och kommunal nivå. När du och jag pratade i telefon så nämnde du att huvudmännen borde ta ett större ansvar och ge stöd till de skolor som faktiskt behöver det. Mm. Kan du utveckla det där resonemanget? Ja, absolut. Nej, men för generellt tycker jag det kommer bort också i debatten. Jag ser ju att huvudmännen det är, har ett enormt ansvar för att säkerställa att vi har en skola i världsklass. De 290 kommunala huvudmännen och 800 eller vad det är, fristående huvudmännen, det är de som måste vara proffsiga. Det är de som måste ha systematiska system för att skapa kvalitet, långsiktighet, tydliga mål, systematiskt kvalitetsarbete. Det finns ju en, en del forskning kring det här, Maria Jal med några forskare i Göteborg som skrev en väldigt bra bok, Organisera för skolframgång tror jag den heter, där man hade tittat på skolor som hade lyckats över tid och några som inte hade lyckats och försökte hitta, mejsla ut vad är det som skapar framgång. Så här finns det ju otroligt mycket att göra. Skolhuvudmännen, lyfts för lite upp i debatten. De är de som måste göra jobbet, skapa förutsättningarna för, att se till att det är rätt rektorer, se till att de har förutsättningarna, att de har lärt, att de har organisationen och systemet. Var det svar på din fråga? Här? Ja, det, absolut, det var det. Och jag håller ju med dig i att huvudmännen bör ta ett större ansvar, men jag tänker att man borde ta det, det var som vi pratade om innan, att jag är inte så Friskolor finns för att vi har ett system som möjliggör friskolor. Så jag, är inte jätte, jag har inget agg mot friskolor. Mm. Eh, och sen finns det jättemycket problem med kommunala skolor också. Det är inte så att de är fläckfria. Vad jag blir sur på är att politiker inte ser problemen som vi mm. faktiskt har idag. Men jag tycker att vi kan ta ett konkret exempel. Om Vi säger nu återigen, vi har en fiktiv skola, Kunskapsskolan, eh, Norra Botkyrka startar här. Mm. Vad som händer då är, vi kommer förlora, både vi och Karsby här mm. kommer ju förlora, låt säga 4-5 elever mm. Mm. per klass. Mm. Mm. Klasserna kommer bli tillräckligt stora för att inte kunna slå ihop. Mm. Och mm. man måste fortfarande ha dem i separata klasser, för annars blir det 30, det var som jag sa, titta på det här klassrummet, det är väldigt litet, mm. så det går inte. Mm. Så du har fortfarande kvar de fasta kostnaderna för att ha 25, 30 ele äh, 25 elever, mm. Mm. men du bara har fortfarande bara 18 elever att spela med. Mm, mm. Så vad som händer är att en väldigt stor del av ditt, eh, din intäkt försvinner mm. men utgifterna är fortfarande de samma för att mm. du måste bibehålla eh, någon form av kvalitet för att du har ett utbudsansvar till exempel. Just. Är inte det här problematiskt? Men du vet, samma sak kan ju hända oss också så att säga. Ni ligger här och några Botkyrka är där och så öppnar ytterligare en ny skola någon annanstans så då sitter vi båda två med, med, med små klasser. Eh, och sånt kan ju hända. Och ett sak, en sak är ju förstås att man har en dialog kring sådana här saker. Nu är vi på gång att öppna här. Det är ganska långa ledtider. Låt säga att vi kanske vet i två år i förväg att vi är på gång att öppna här. Och förhoppningsvis då kan vi ha en bra dialog med kommunen, kanske även med skolor här och säga okej okay, hur hanterar vi det här då på, för båda parter rimligt bra sätt? Det är ju en grej. Den andra grejen är ju också att som jag tolkar ändå... och också att kommunen kan göra så här, oj, nu blev det tufft för de här två skolorna. Eh, och man fick färre elever, men, men det går ju fortfarande att styra om resurser inom den kommunala skolbudgeten. Och då kan jag ju tycka att om man är en, en, en huvudman som har fokus på att skapa rätt förutsättningar, då borde man ju också säga okej okay, nu kommer den här enheten gå minus under en period, men då gäller det att vi backar upp dem. Att vi säkerställer att vi kan ha det här lärarteamet så, så mycket som möjligt på plats, för de är väl de är duktiga, de är skickliga. Eh, så nu måste vi stötta dem genom den här nedgången. Förhoppningsvis så fylls det på till nästa läsår eller nästa läsår. Och gör det inte det, är klart att då är det ju tufft som huvudman att fundera på hur kan vi strukturera våran skolstruktur så att vi får en balans mellan intäkt och kostnader mm. över tid. Och där, så där sitter vi samtidigt lite grann i samma båt. Eh, det, det, det är inte så att alla våra skolor är fulla. Och vi ser att det fluktuerar över tid. För att plötsligt så dyker upp en kommunal eller en fristående skola i vårt upptagningsområde. Men då tycker jag att det är extremt viktigt att visa den skolan att vi tror på det vi gör. Vi tycker det är viktigt att vi har infrastrukturen på plats för att skapa kvalitet för de som är där. Och då får vi rida igenom kanske en, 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 en ekonomiskt tuffare period. Jag förstår vad du menar och problemet är, vi kan ta just mm. det här några mm. Botkyrka igen. Eh, jag förstår inte hur man resonerar ibland. Alltså nu har vi till exempel flera skolor här som inte har, är i närheten av sin fulla kapacitet. Mm. Eller, even eller även break-even, mm. alltså att gå plus minus noll. Mm. Mm. Ändå så väljer man att renovera en väldigt stor skola inte långt härifrån. En kommunal skola som kommer att göra så att elever kommer att försvinna även härifrån. Så vad du menar är att det ska finnas förståelse och jag menar att det finns noll förståelse från mm. de kommunala enheterna. Men på grund av utbudsansvaret, mm. tror inte du att ni är mer flexibla att kunna ställa om? Jag håller helt med i att du, du menar att, det är att ni har mer tålamod med era enheter och att mm. du menar att man kan skjuta till resurser. Mm. Det hänger med det. Men när vi pratar flexibiliteten i organisationen, mm. tror inte du att ni är mer flexibla än en kommunal enhet? Det verkar så av det jag ser och hör, eh, att vi är det. Och det kan jag tänka mig också att det är, för att vi håller bara på med skola. Vi genomsyras bara av skolan. det är det vi pratar om varje dag inom kunskapsskolan. Så jag tror, jag tror att vi förhoppningsvis också har ett otroligt fokus att vi disciplinerat lär oss och utvecklar våra system och processer som gör att vi att vi att vi blir flexibla men ändå alltid har kvalitet i fokus och det är kanske är svårare i en kommun som har en mängd olika eh, funktioner och, och, och verksamheter. Och Också. Eh, ja, stora enheter man byter politiska majoriteter och så vidare. Eh, det är den ena ena grejen. Som gör tror jag också att vi vi kanske är mer flexibla och snabba eh, snabbfotade. Men och jag, men jag tror inte det har med utbytesansvaret då, återigen utan jag tror att det har andra organisatoriska förklaringar. Jag förstår. Jag vill prata om Borås. Okej. Okay. Och... Nu vill jag bara prata en moralisk fråga. Mm, mm, mm. Eh, du får tolka den hur du vill, men ni har väl en nystartad enhet i Borås stämmer det? Ja, vi har startat eh, lågstadie där första gången i vår historia. Fantastiskt roligt eh, innan jag, jag kommer in på din fråga. Så att, eh, vi har ju rört oss. Vi var ju, när vi startade så var vi ju eh, då var det ju 6 och gymnasium. Eh, sen eh, 2012 så började vi med mellanstadie. och nu har vi då startat vår första lågstadie. Just det. Och Borås är ju inget undantag. De har ju också ekonomiska problem inom skol, eh, skolvärlden om man säger. Ja. Så vad kommer det här betyda konkret? Så ni kommer starta en, eh, ett lågstadie, Med stor sannolikhet så kommer det här fyllas på ja. med eh, kommunala ja. elever. Ja. Det är inga konstigheter. Ja. Det händer överallt. Ja. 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 Det här kommer innebära en stor, eh, om man tittar på deras, eh, vad ska man säga, balansrapport så kommer det här innebära mm. att de kommer gå minus på grund av de här sakerna jag sa, att flera elever kommer att försvinna, de blir inte tillräckligt små för att kunna slå ihop och så vidare. Du har fortfarande kvar de fasta kostnaderna. Den moraliska frågan av att på grund av att ni startar en ny enhet i Borås kommer det betyda att kommunen kommer gå i back och det betyder i, si, alltså det, i sin tur leder det till att de kommunala skolorna förmodligen kommer få sämre kvalitet på sin utbildning vad tänker du kring det? Det var en väldigt spretig fråga, men jag vill bara veta den moraliska. Nej, men Jag har inga betänkligheter kring det. Vi erbjuder Borås familjer ett ytterligare alternativ. Ett bra alternativ, vi är helt övertygad om. Vi är gärna med och bidrar till Borås skolor med vår erfarenhet och vår kompetens. Vi har haft en dialog med Borås... Vad heter det, Borås stad om detta länge. De vet, har vetat om detta. Jag uppfattar att i, i grunden att de är positiva. Jag tror till och med att de har väckt frågan om vi skulle kunna starta en skola till i Borås. Vi har ju ett hög och mellanstadie där sen tidigare som är väldigt populärt. Så att återigen, jag tycker det skulle kunna vara ett exempel kanske till och med på där dialogerna funkat hyfsat bra. Eh, sen finns det ju olika syn på det förstås, inte minst politiskt. Eh, men, men jag tycker att det här, här har det funnits framförhållning. Eh, staden borde kunna hantera detta på ett eh, bra sätt. Och... Eh, och, få, och, och eh, ja, så att jag, nej, jag har inga betänkligheter där. Utan eh, jag tycker snä, snarare att det är något åt det här hållet som det, det är så det ska gå till. Vi har en dialog i god tid. Eh, och så försöker vi eh, hjälpas åt och tillsammans så höjer vi ytterligare Borås skolutbud förhoppningsvis. Jag förstår. Eh, det är samma sak som jag sa förut. Jag, jag kommer inte hata på kunskapsskolan för det, här, utan det är ju systemet enligt mig det är fel på. Eh, så don't hate the play, I hate the game. Jag vill, eller, ja, men, hade du öppnat en ny kommunal skola i... i, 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 i i området så hade ju det klart, det hade ju slagit hårt på vår skola och då hoppas jag att staden hade hört av sig till oss i god tid och, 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 och tagit upp det. Borås stad är ju dessutom, och den växer ju, de behöver mer och mer utbildningsplatser. Och det är ju många kommuner som har det behovet. Som också ofta hör av sig både till oss och andra friskolor för de klarar inte av Eh, inte minst finansiellt att eh, investera i nya byggnader och bygga ut skolplatser. Så här vill ju väldigt många kommuner ha samarbete. Kommer tillbaka till det vi sa förut. att Samverkan mellan kommun eh, och friskolor funkar allt bättre upplever jag det som. Därför att man ser att vi kompletterar varandra väldigt bra. Jag förstår. Jag vill byta samtalsämne. Ja. Nu vill jag gå från mer nationellt. Nu vill jag gå in i klassrummet lite grann. Ja, bra. Så friskolor, och nu pratar jag väldigt generella drag. Det har funnits flera exempel på att felaktig betygssättning. Jag har sett ett antal skolor när man har väldigt höga betyg i till exempel de mer estetiska ämnena. Ja. Praktiska ämnena. Och då kanske man funderar varför gör man så? Jo, logiken är som följande. Högre betyg leder till bättre marknadsföring leder till fler kommer söka din skola. Och Skolverket har en hemsida där man kan läsa betygsstatistik för grundskolor. Och jag tänkte, jag hittade två frågetecken om Uppsala norra och eh, Kunskapsskolan Nacka. Eh, så här var det, i e bild i Uppsala norra så hade man ett totalt betygsnitt i Bilda, mm. 19,0. Mm. Tjejerna var 19,4 och killarna var 18,4. Mm. I min värld, Eh, förresten, och sen hade vi musik där det var 17,9 totalt mm. och tjejer var 18,4 killar respektive 17,3. Mm. Det kan mycket väl vara så att det är en högpresterande skola. Absolut. Det är säkert ett välbärgat område där man har hög andel av föräldrar som har eftergymnasial utbildning. Mm. Absolut. Men i min värld, det kan inte finnas en chans på jorden att det ska vara så här högt. För det här innebär i princip att alla tjejer fick A utom typ tre som mm. kanske fick B mm. och killarna samma sak att det kanske var i princip majoriteten fick A, resten B och kanske något C. Mm. Jag tror inte att det här kan vara korrekt. Mm. Vad tänker du när du hör de här siffrorna? Nej, men jag, jag, jag tycker också att det låter väldigt högt. Jag, om vi, jag har svårt att gå in i detaljer runt, runt, runt eh, eh, vad sa vi, bild i, i Uppsala? Bild och musik i ja. Uppsala. Det är klart att du kanske inte har detaljkoll på dem. Nej, Nej men och det, jag, det jag känner mig dock väldigt trygg över det är att vi har ett väldigt bra systematiskt arbete med tyg och bedömning. Och uppföljning. Jag vet också att det har funnits diskussioner kring den här specifika situationen som du nämner. Så att jag vet att vi, vi fångar upp sånt där, att vi diskuterar, vi följer upp eh, och Sen finns det klart alltid säkert situationer i en verksamhet med 15 000 elever och 800-900 lärare så är det klart att det finns ett och annat situation där det kanske inte blir eh, perfekt. Men vi jobbar systematiskt med att betygbedömning ska vara eh, korrekt. Och eh, glädjebetyg verkar ju vara ett problem både för kommunala och fristående skolor har funnits egentligen som jag uppfattar det i alla tider. Så att, att det är någonting att fokusera på och gräva djupare i tycker jag absolut. Vi gjorde ju faktiskt då när vi fyllde 20 år förra året ett antal jubileumsrapporter. Och eh, eftersom vi ofta blir eh, anklagade för att ha glädjebetyg generellt. Så gjorde vi en specifik fördjupad analys. Jag tog med mig den. Jag misstänkte att det här kanske kunde komma upp så du ska få den. Glädjebetyg eller glädjen att sätta rätt betyg. där... Eh, ett par externa forskare har grävts djupare i var på betygsskalan är det vi skiljer oss åt från nationen i övrigt i matte, svenska och engelska. Eh, om vi nu har eh, högre eh, betyg än nationella proven eh, ger vid handen, som ju ofta blir liksom måttet som används för att diskutera glädjebetyg. Var på skalan är det? Kan vi lära oss någonting mer? För ofta så släpper vi ju, tycker jag, i debatten eh, diskussionen vid att aha, kolla, här är glädjebetyg, det beror på att man vill eh, sätta höga betyg för att få, få fler elever in. Men om vi ska komma till rätta med glädje, eh, glädjebetyg och så vidare, då måste vi ju... Vi kan ju inte bara gissa vad det beror på. Vi måste ju gräva oss djupare ner och förstå problematiken. Då kan vi ju sätta in medicin och då kan det bli bättre. Så då, då tittade vi här med extern hjälp och kunde då se att var är det som vi tenderar att ge högre slutbetyg än vad nationella provbetyget skulle indikera. Ja, men det är elever som skriver F på nationella prov. De får i högre grad i slutändan faktiskt ett betyg hos oss då när de går ut nian. Vilket eh, vi kan gräva ännu djupare i och se om det är vi för, för generösa här. Eller är det så att vi faktiskt är ganska duktiga på att fånga upp de eleverna och coacha dem i mål så, de når sina, så att de når kunskapskraven. Och därmed också ska vi säga, fullfölja ett av de absolut viktigaste uppdragen som vi har. Och som betyder otroligt mycket för livschanserna för de ungdomarna. Så det får vi gräva djupare i. Men då har vi lärt oss lite mer, eller hur? Då vet vi vad vi ska gräva någonstans, vad vi ska fördjupa oss. För sen visar det sig nämligen att vi, eh, vi, vi, ger, vi, vi bedömer inte ner lika mycket som nationen i övrigt. Det vill säga, vi sänker inte slutbetyget från, jämfört med nationella prov lika mycket som skolor generellt sett. Men annars följer vi egentligen nationella proven mer till slutbetyget än vad nationen i övrigt gör. Så här skulle man ju nästan snarare kunna då vända på och säga följer vi nationella provens resultat för mycket? Om vi tar bort F-gänget så att säga. Så att det här, det här typen av fördjupad analys av betyg och bedömning är ju det som behövs. Och nu har vi eh, dragit igång precis, eller vi står i startgroparna att dra igång en liknande rapport där vi ska just titta på eh, det du tog upp här, betyg och bedömning i prästämnena och jämför med, med, med de teoretiska ämnena, matte, svenska och så vidare. För att se, är det, hur hänger de ihop? Eh, verkar det rimligt? Men också göra en kvalitativ bedömning som också det finns i den här då. En, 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 det är några andra forskare som har tittat på och eh, intervjuat lärare hur de ser på be, betygssättning utifrån nationella prov. Men också göra, har vi olika sätt att jobba med tyg och bedömning i prästämnena jämfört med de teoretiska ämnena. Är kunskapskraven fullt ut på samma nivå egentligen? Sådana här saker måste vi ju gräva djupare innan vi säger att oh, fusk, det här är inte rimligt. Vi måste ju gräva djupare för att förstå de underliggande faktorerna. Då kan vi också sätta in åtgärderna. Det långt svar återigen, men att vi skulle sätta högre betyg att våra lärare, jag är ju inte lärare i botten. Är det något som slog mig när jag kom in i skolans värld för 12 år sedan så är det ju hur lärare och skolmänniskor överlag hur allvarligt de ser på sitt myndighetsuppdrag att ge betyg. Det hade inte jag klart för mig. Sån respekt för lärarnas seriositet att sätta korrekta betyg och att på något sätt antyda att lärare som jobbar i friskolor skulle fuska. Alltså jag tycker det är, äh, det, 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 jag får inte det gå ihop, det stämmer inte. Jag, jag, jag tycker det är oförskämt faktiskt. Mot alla de lärare som krigar där ute. Eh, och sen såklart att det finns ett och annat fall när man kanske inte riktigt har kunskapskraven tydligt klart för sig. Och där måste ju vi som huvudman återigen se till att det blir korrekt. Och att vi jobbar jättemycket med kollegial samverkan och utbildning kring betyg Som ju är så otroligt viktigt, inte minst det formativa förstås. Eh, ja, du ser, jag, kommer, jag går igång lite på den här jag frågan. Förstår, jag förstår. Men jag vill bara, det var några punkter jag vill bara ja, ta upp där som så. jag säga en sak Absolut. till? Absolut. Har du någonsin stött på en elev som sagt att jag valde den skolan för det är lätt att få bra betyg där? Eh, nej, men sen samtidigt så vet jag att det är föräldrarna som gör valet. Alltså jag så. har aldrig stött på några föräldrar heller som sagt att vi tog den skolan för det verkar vara lätt att få betyg där. Ja, jag alltså jag. forskningen visar ju, alltså du har ju en poäng där. Alltså forskningen visar ju att man oftast väljer skola med avseende på elevernas socioekonomiska bakgrund. Så att om du är en förälder så kommer du med störst sannolikhet välja en skola där de eleverna har liknande socioekonomisk status som du har. Där har du en poäng. Närhet, närhetsprincip, gott rykte, trygghet och trivsel. I dessa dagar är det väl det som styr. Jag aldrig, så att jag, återigen, vi får vara väldigt försiktiga när vi liksom. Vi gör många, Många tycker jag gör en analys seriöst. Forskare kanske i grunden. Men sen när man ska tolka resultaten eller när man sen får iväg. Då blir det plötsligt ganska ovetenskapligt ofta tycker jag. Då blir det teoretiskt. Och det är farligt tycker jag. Därför då är risken att vi kommer sätta in fel medicin till patienten uppenbar. Jag vill bara ta några grejer ja. som du sa. Ja. Först och främst det här med nationella prov. Jag håller helt med dig i att nationella prov ska inte diktera vad du ska få i slutbetyg. Alla kan inte prestera på de här eh, väldigt teori proven som är papper och penna och det är väldigt så här klassiskt. Ja. Jag förstår. Alla kommer inte prestera där. Syns inte de svaga eleverna. Verkligen inte. Så jag är helt med dig där. Men anledningen så. Anledningen varför jag tog bild och just mm. musik är ju mm. för att man kan inte kontrollera dem med mm. avseende på nationella prov. Och egentligen, tråkigt nog är ju nationella prov typ de enda mätpunkterna man har för att kunna avgöra om det är rätt eller fel. Mm. Jag är med dig där. Eh, sen så, jag själv har jobbat i kunskapsskolan. Jag mm. har aldrig upplevt att det har varit betygshets i kunskapsskolan. Så mm. det kan jag säga redan Tack. nu. Men jag är övertygad om att det händer på andra friskolor. För jag har själv hört. Mm. av eh, kompisar som har jobbat på, jag kan ta engelska skolan till exempel. Jag hade en kompis som jobbade i engelska skolan som sa att, eh, jag vet att du inte får uttala de andra organisationer men jag gör det jättegärna. Mm. Eh, att de hade samlat, så de hade haft något prov och det här provet var väldigt avgörande för slutbetyget och det visade sig att det blev fler F än vad de hade tänkt sig. Så vad de får för signal uppifrån är, okej okay, nu ska ni sätta er igen, I leta igenom proven en gång till och se till att ni hittar fler E. Sen har vi även skolor som är kopplade till Academedia. Jag har hört precis samma sak. Det här kan vara enskilda enheter. Det kan vara som du säger en slump. Men jag tror att det, sker, det här sker allt för ofta. Mm. Sen har du en annan poäng. Det sker säkert på kommunala skolor också. Mm. Det är lite, det är svårkontrollerat det här med mm. betyg. Ja, Men jag tror att det finns många enheter som faktiskt fuskar. Utan att säga att, för återigen. Jag kan inte säga något om kunskapsskolan. Jag har bara de här siffrorna att gå på. Mm. Och det kan vara som du säger att det kan vara en enskild händelse. Och jag personligen har inte upplevt eh, betygshets i kunskapsskolan när jag jobbade där mm. i eh, Linköping. Men jag är övertygad om att det händer på andra skolor. Eh, och då pratar jag inte om kunskapsskolan i sig utan allmänt att det här händer på grund av att man, man ser det som en marknadsförings, vad ska man säga, marknadsföringsdel i sitt arbete. Jag tror säkert att det finns skolor där det här händer. Och I all välmening kanske också ibland. Man, vill så gärna, man har jobbat så mycket med några elever eller någon elev. Och man vill så gärna att de ska få godkänt. Och man liksom vet vad det betyder. Så man gör det kanske då. Dessutom. Eller faller för trycket. Från föräldrar och andra och så vidare. Det är klart det är supertufft. Därför tror jag att vi klart i skolans värld måste jobba supermycket med. Att stötta lärarna betyg och bedömning. Eh, och aldrig någonsin falla till föga för hot eller eh, från, från, omja, från omgivning eller föräldrar och så vidare. Att sätta högre betyg än mm. vad lärarna bedömer att den eleven, eh, har, har, har visat. Så där har vi ett gemensamt problem i hela skolsverige skulle jag vilja säga. Jag tycker det vore tråkigt om nationella proven blev som ett examen. Jag tror inte på det systemet. Jag tycker inte det är positiva signaler när man lyssnar på, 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 på representanter från andra länder där man har examenssystem. Jag tycker inte det verkar standardiserade gynna. Standardiserade proven. Ja, exakt, va? i England och så vidare. Det verkar inte gynna vare sig lärandet eller eleverna. Men kanske då externt rättade nationella prov som en del i det hela. Ja, kanske det, absolut. Jag skulle inte ha något problem med det. Även om det finns plus minus där också. Man, då missar man ju lite kanske då. Men då får man ju fånga upp som lärare liksom ändå analysen av resultaten. Och sådär. ja men så att vi... Ska ju ha ett rättvist system. Mm. Ingen snack om saken. Men sen hör jag på dig att du har ju alltså, förtroende för professionen. Mm. Och jag tror inte alla har den. Alltså i, i det här fallet som jag menar att man har blivit pressad till att leta fler e mm. eller liknande. Mm. Mm. Då har du ju väldigt lite förtroende för professionen i sig. Ja, och där, ty där tycker jag. Var så bra med Peter Fredriksson som generaldirektör när han kom in och också satte ner foten och sa. Det är vi i professionen som måste utveckla svensk skola. Det är vi som ska ta ansvaret. Det är vi som ska visa på lösningarna. Och det är vi som ska se till att, att vi lyfter oss över tid. Huvudmän, skolledare, lärare. Och vi kan det. Så där tycker jag generaldirektören har varit jättebra Och har helt rätt inställning. Välkommen verkligen det. Jag vill byta ämne igen. Yeah. Nu har vi kommit till antal elev per lärare. Yeah. Så en metod som många friskolor använder för att höja vinstmarginalen i sina skolor är höjning av antalet elev per lärare. Nu finns det ingen lag emot att ha många elever per lärare utan det handlar mer om synen på lärarskap och förmågan att undervisa högt antal elever. Hur ser du på den här frågan generellt? Mm. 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 Um, precis, här, här finns det ju både en diskussion, så här, ska vi reglera, som en del tycker, det man kallar input-variabler. Det vill säga det som vi, som vi använder för att skapa skolresultat och skolkvalitet. Så att säga. Kallar det då lärartäthet, det kan vara yta per elev, utemiljö per elev, böcker i bokhyllan och så vidare. Jag tycker ju inte att det är rätt väg att gå. Hårdrar man där så säger man att alla skolor måste se likadana ut. Och då blir det ingen mångfald, då blir det ingen eh, valfrihet och då blir det heller ingen incitament till att eh, komma på nya smarta lösningar. Eh, utveckling, så jag tycker det är fel att reglera det. Sen är det också så här att elever per lärare, ska man jämföra det, det bygger ju på att också att alla eh, organiserar sig likadant så att säga. Att lärarnas arbetstidsavtal ser likadant ut. Eh, och... och, och, och att man fördelar undervisningstid och planeringstid och så vidare likadant. Då kan man börja jämföra. Att säga att den skolan har 15 och så vidare. Nu gör det ju inte det. Vi till exempel har ju ett annat arbetstidsavtal, ett annat upplägg. Lärarna har fem timmar i veckan i egen planering och förberedelsetid. Men sen tycker vi att det är viktigt att man har ganska mycket gemensam planering. Vi tror ju väldigt mycket på det kollegiala. Sen har ju vi också jobbat systematiskt med från, från start, egentligen, att försöka minimera administration, göra så mycket centralt som möjligt och hela tiden jobba med, med att, att frigöra lärarna från så mycket administration som möjligt. Gemensam planering, vår, vår digitala plattform där vi försöker samla allting, ha gemensamt material, arbetsplaneringar så vi får en delakultur men också att vi får en långsiktighet. Vi behöver inte uppfinna hjulet från läsår till läsår med arbetsgångar och så vidare. Så det, det Ska också förenkla. Så när vi tittar på hur mycket tid varje lärare spenderar med elever. Så ser vi att våra lärare spenderar någonstans runt 27 timmar i veckan med elever. Medan det generella systemet snarare frigör 20 timmar max med elever per vecka. Så, att, och där, så att det finns lite olika sätt att, att titta på det här. Och samtidigt kan vi ju se att våra lärare generellt sett är väldigt, väldigt nöjda med att jobba på Kunskapsskolan. Så att jag, om man säger så här, skickliga lärare är nyckeln till en välfungerande skola. Så att det går liksom inte att, det går inte att fuska med det. Vi måste se till att vi har skickliga lärare och tillräckligt mycket lärare. Men också andra funktioner runt lärarna förstås, som kan avlasta lärarna. Kuratorer, och andra funktioner, så att säga. Beroende på elevgrupp också. Så att... Jag har återigen, långt svar på din fråga. Jag, jag, jag tycker det är tråkigt att vi hamnar tillbaka i den här diskussionen på något sätt. Att, att, att friskolor skulle fuska på något sätt. Flera av de här ämnena vi tar upp här handlar ju på något sätt om att ja, men här fuskar friskolorna för att kunna göra högre vinst. Jag, jag vänder mig mot den inställningen. Jag tycker jag, när jag träffar företrädare från friskolor, alltså, folk brinner ju på samma sätt för skola, undervisning, ungdomar på friskolor som på kommunala skolor. Eh... Får jag bara säga mm. en sak där? Mm. Jag är övertygad om att lärarna mm. på de här många friskolor brinner mm. för mm. elevernas bästa. Mm. Jag är övertygad mm. om det. På många sätt rektorer också. Mm. Men mm. när det gäller dem på väldigt hög nivå. Och då menar inte jag dig personligen. <laughs> men på din nivå där uppe. Mm. Vi har ju många. Eh, det finns ju på, eh, ni, nu, ni finns ju inte på aktiemarknaden. Nej. Men Nej. till exempel Academedia finns ju där och så vidare. Mm. Men på den nivån. Mm. Tror inte jag de bryr sig så jättemycket. Du får bjuda hit Markus Strömberg också från Academedia. Ja, absolut. Med honom. För där, där är jag, alltså, återigen, ett aktiebolag mm. i grunden. Speciellt om du finns på börsen. Mm. Du gör, vill göra vinst. Mm. Så då blir ju nästan alltså kunskapen och så vidare. I min värld blir de sekundära på många sätt. Mm. Utan här handlar det mer om att generera vinst. Mm. Nu skulle jag inte ens nämna eh, vinster som vi sa. Men det är mm. min åsikt mm. att om du har på den nivån. Mm. Eh, men sen håller jag helt med dig. Pratar vi alltså längst ner på golvet. Mm. Jag övertygar om du är lärare på friskola eller kommunalskola, Det spelar ingen roll. Jag tror du brinner för elevernas bästa. Ja, men absolut, men om man får vända tillbaka då är frågan. Alla skoldirektörer i kommunen, alla ordföranden i utbildningsnämnderna. Är de fullt ut professionella och fokuserade på att skapa kvalitet i skolan och vet hur man gör? Nej. Nej. Så där har vi en annan problem som i praktiken blir minst lika allvarligt. 100%. procent. Det är klart att vi, jag tror att så här jag har aldrig jobbat kommunalt så jag får väl vara lite försiktig. Men jag tror att jobbar man i en friskola, det är klart att vi vet. Vi måste få intäkter och kostnader att gå ihop. För vi har ingen annan. Vi kan inte, långsiktigt i alla fall, gå med, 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 med förlust. Eh, för då kan vi inte verka och då blir det stora problem. I en kommunal situation tror jag det kanske att den disciplinen inte är riktigt lika hård och stark. Därför man tänker att vi, vi har lite gungor och karuseller. Och det verkar det, kommunen brukar alltid skjuta till på slutet. Jag kanske trampar på någon tå här nu. Men, men så jag tänker att men vi måste vara disciplinerade. Vi har liksom ingen eh, utväg. Att, att, vi har ingen eh, annan att kunna kassa att, att liksom plocka pengar om, om vi inte går, går runt. Man kan göra något, något enskilt år kanske man kan gå med förlust. Men långsiktigt går inte det, det går, Och det går förstås inte för någon verksamhet. Men den disciplinen blir väldigt tydligare i, i en privat struktur. Och jag, jag håller med i det här när man tar upp det kommunala för jag är själv erfarit nu när jag jobbat här i Botkyrka att de verkar inte ha någon större koll överhuvudtaget på kommunal nivå. Och det kan ha lite med det du nämnde tidigare att ditt jobb till exempel det är bara skola, det är mm. ingenting annat. Så därför måste du bli bäst på det. Ja. Så vare sig om det handlar om genererad generera vinst eller utbildning, du måste bli bäst på när det handlar om skola. Mm. Men jag upplever inte att de på kommunal nivå har någon mm. vidare insikt i vad som görs på golvet. Mm. Jag nämnde till exempel exempelvis vår skola nu har våra kunskaper eller våra slutbetyg höjts och våra resultat har höjts. Och visst vårt elevantal blir mindre men de ser inte hur positivt det skulle vara för mm. vår mm. utveckling mm. att fortsätta. Så vad de gör är att dra bort resurser mm. från oss. Mm. Sen förstår jag vad du menar det här med att man inte att man har det här kommunala tänket, att man vet att i slutändan kommer man skjuta pengar ändå. Eh, jag, jag förstår det här resonemanget också. Men när vi kommer tillbaka till det här med inputsvariabler. Mm. Ni har ju eh, generellt, i generella drag nu i kunskapsskolan så har ni, eh, ni har väldigt högt antal elever per lärare. Mm. Och jag förstår, och varför jag förstår är ni har om man tar återigen i generellt. De flesta av era elever har föräldrar med eftergymnasial eh, utbildning. Mm. Så det betyder att ni har den möjligheten. Så vad betyder det i verkligheten? Jo, det betyder att de är mer studievana eleverna och att de kanske inte behöver samma stöttning. Men om vi vänder på det hela. Jag tänker att det i grunden är problem. Borde man inte ha mer blandat? Mm. Om du förstår vad jag menar med elevernas mm. socioekonomiska bakgrund. Mm. Mm. För jag är som jag sa på en skola, men Mm. strikt typ av mm. socioekonomisk mm. bakgrund. Mm. Och som vi kan ta kunskapsskolan Fruängen, Spång eller vad det nu är. Kanske har strikt en annan. Mm. Är inte det ett problem för mm. samhället? Eh, jag tror vi alla skulle tycka att det var bra om vi kunde ha eh, generellt sett bättre blandning. Inga, eh, absolut, jag, jag, jag skulle gärna, jag skulle välkomna det. Eh, vi har ju också när det gäller, om det vi tar då ändå lärar, eh, nyckeltalen som du pratar om. Så det är klart att vårt snitt ligger över. Och då får man också titta på vilka stadier verkar vi inom och så vidare. Men, men här varierar ju också mellan skolorna. De skolor som har det lite tuffare de har ju ett lägre antal elever per lärare. faktiskt. Så att vi, vi, vi sträcker oss väl mellan 11 elever per lärare upp till 18 tror jag som mest. någon På grundskolan då. Ja, det var Katarina Holm har över 18. Norrköping har exakt 18. Mm. Och jag tror, alltså ja, så sagt det finns några som ligger på 11 och lite sånt där. Där är kanske lite ett år gamla siffror. Nej, de här ska vara rätt, rätt fräscha. Okay, ja. Om vi jämför bara så att man får perspektiv. I Kommunala, de som ligger högst är faktiskt Botkyrka och Trelleborg med 14 respektive 14,7. Okay. Ja, ja nej, men jag har ju lite mer uppdaterade siffror då nu. Så jag vet Vi har någon eller några som ligger ner mot 11, 12 och där också så omkring. Så att, och det visar väl också att, att vi liksom kan jobba med det kompensatoriska egentligen. Då. Eh, och eh, nej, och, och, ja, men som sagt, jag skulle gärna ha, vi har väl 20 procent elever med utländsk bakgrund eh, när det gäller ut akademisk bakgrund. Då, om vi tittar på de här klassiska salsa-parametrarna- så vi, ligger vi på 70 procent va. Så eh, det är ju lite alltså, bättre än landet i stort. Jag tror vi är som partile i det här sammanhanget. Nacka, Umeå, Luleå, ett antal andra kommuner, Vällinge har betydligt lättare elevgrupper. Så att även här skiljer det sig mellan kommuner. Så att Det är bra att jobba med snitt ibland men ibland måste man också liksom gå ner under och titta. Det är klart att våra skolor skiljer sig jättemycket åt och då måste ju vi anpassa oss och se till att, att, att vi har rätt förutsättningar på varje skola. Och sen så ska jag jättegärna ha vilja fler eh, med olika bakgrund. Vi ser ju att de eleverna vi lyckas bäst med, eh, intressant nog, eh, de här eleverna som kommer från studiesvaga bakgrunder, det är de som historiskt har haft allra störst nytta att gå hos oss när man jämför. Och sen får vi jobba med det. Vi ser ju liksom, ha, ha information på olika språk, samverka med olika föreningar lokalt. Eh, och vi ser tycker jag ändå en, en positiv trend här. Att eh, Lite word of mouth, det sprids. Att eh, det är bra att gå på Kungshögskolan. Och förhoppningsvis så, så får vi också jobba med de här lite ännu mer med de tuffa eh, grupperna. För jag tror vi kan göra en fantastisk insats där. Och som sagt var, ju fler som så åt, desto bättre blir det. Just det. Jag vill ta upp den sista punkten jag hade. redan. Ja, och det är kösystem. Ja. Det här är något som är intresserat mig och varför det intresserat mm. mm. när, när jag jobbade på Linköpings kunskapsskola mm. så fick jag tidigt reda på att Norrköpings kunskapsskola är otroligt populär. Mm. Väldigt lång kö, eh, många föräldrar som vill att deras barn ska gå just i Norrköping. Och om jag har förstått det rätt så är det först till kvarn och sen finns det vissa tilläggsvariabler till exempel om eh, vissa villkor. Om du har syskon som kan du gå före. Vad mm. är det mer? Mm. Är det de två? Ja, det är väl bara för tur egentligen. För tur mm. och sen om du, ja. Sen är köplats, ja. Precis. Mm. Är du som vd för kunskapsskolan nöjd med det här systemet som vi har idag? Alltså, man får säga så här. Jag kan ju se styrkan och svagheterna med kösystemet. Och det diskuteras lite olika alternativ. Alternativen tycker jag är sämre. Eh, närhetsprincipen principen, den cementerar ju boendesegregationen. Vi ser en ökad skolsegregation. All forskning pekar på, och jag säger verkligen all forskning pekar på att boendesegregationen, den ökade boendesegregationen sen 90-talet är den största boven. Sen ser det ju ut som att friskolor Jag tror det är också, två tredjedelar. Ja, men typ, Man bråkar lite exakt tror jag om, om hur stor andel det är. Men, men, sen, men sen så ser det ju också ut som att friskolereformen har, har bidragit negativt här. Men rätt, rätt strukturerat så säger ju också till exempel IFAU så skulle eh, eh, valsystemet kunna bidra till att bryta boendesegregationen. Nåväl. så närhetsprincipen den cementerar ju eh, boendesegregationen. Eh, lottning tror jag är... Eh, eh, dels har ju lottning ingen stor legitimitet hos folk som en urvalsprincip. Och jag tror att de som då kan flytta till ett bättre område med bättre skolor, de kommer ju göra det. Man kommer ju inte gambla med sitt barns skolgång och säga, ja men jag hoppas att fru Fortuna ger oss rätt till att komma in på den här skolan. Utan då kommer man flytta, så då tror jag det snarare riskerar spä på segregationen. Så att jag landar nog ändå att kö kanske är det minst dåliga av de här alternativen. Men att man kanske kan jobba med att utveckla systemet, öppna köerna senare. Eh, se till att det finns en gemensam eh, ansökningsplattform. När man ska söka skola som gör att det gör väldigt lätt att eh, söka skola. Att alla blir medvetna om att, att man kan välja skola. Var informationen finns och så vidare. Det tror jag också skulle kunna göra att fler väljer och också eh, engagerar sig. Och kommer in på den skola de vill. Underlätta för populära skolor att bygga ut. Eh, alldeles... Känner du att det är ett hinder nu i Norrköping till exempel? Ja, det är det definitivt. Ja, jag menar, dels är det svårt att hitta lokaler, men, men plötsligt har det också blivit väldigt mycket svårare att få tillstånd från Skolinspektionen. Ja, väldigt mycket knöligare, väldigt oklart varför det blivit så. Men, men så är det. Där har ju kommunen, de, de kan ju öppna skolor väldigt lätt, så att säga. men vi har ju helt andra ja, tillståndsprocesser och bygglåsprocesser och annat. Nåväl, men, men, men som sagt, att jobba med att utveckla systemet, absolut. Det, det, det tycker jag vore eh, väldigt lämpligt. Men om vi tar en sak som, jag, jag har en kollega som har eh, sitt barn i kunskapsskolan. Mm. Jättenöjd med mm. undervisningen hon mm. får. Men det jag reagerar på, hon sa, typ när hon föddes ja. satte hon henne okay. i kö. Mm. Och det för mig är... Mm surrealistiskt. Jag är inte förälder men ändå fortfarande mm. surrealistiskt. Ja. För jag tänker, nu har jag jobbat i ett antal mm. skolor och allt handlar ju om vilken personal som mm. finns på plats. Mm. Och det är inte, och vi vet ju att det finns så mycket rörlighet på lärare, de flyttar ju höger och vänster. Mm. Så att jag ska tro, jag tycker det är lite naivt som förälder att man tror att den här kvaliteten som finns nu ska hålla sig i 13 år till. Mm. Mm. Det var bara en liten notering jag tänkte. Mm. Mm. Så bara där tänker jag det är inte många som har den här kunskapen Nej. om att jag måste sätta mig direkt efter BB. Samma sak med förskola och mm. det finns problem längs hela kedjan. Mm. Så om man kanske som du säger, om man skjuter det ända till typ årskurs 6, om de ska börja, skulle inte det här vara lite mer rättvist? Nej, men jag tycker också att, uh, Sen kan man ju fundera på när då man ska öppna de här köerna. Om det är när barnen fyller fyra inför att de ska börja sen i, i, i förskoleklass och så vidare. Det kan man säga. Men jag tror också att man skulle kunna öppna senare. Det tror jag vore färre Så att man har kommit igenom den första chocken över att ha fått, fått, fått barn och så vidare. Sen ska man också komma ihåg. Det, ett, det här tycker jag är faktiskt delvis lite grann av en symbolfråga faktiskt. Det, återigen, kommer fler elever nå kunskapskraven i alla ämnen om vi ändrar urvalssystemet? Nej, jag tror faktiskt inte det. Eh, men, men nåväl. Eh, det är ju väldigt få skolor där alla barnen som kommer in har stått sedan de föddes. Det finns ju väldigt lite rapporter och forskning på det här med, med kösystemen. Lärarnas riksförbund och Lärarförbundet har ju gjort en, kanske ett par till och med, där de har gjort en enkät och undersökt hur, hur lång tid stod eleverna i kö när de kom in. 2% var det i senaste rapporten av de undersökta skolorna hade elever som alla hade stått i kösen sen första året. 2% på 800 nånting fri, grundskolor, fristående. Det blir 16-17 skolor i hela landet. Och jag tror inte att ändrar vi, tar vi bort kö så jag tror jag inte nödvändigtvis att de skolorna blir mer blandade eh, faktiskt. Men man kan typ kvotera? Ja, kunde man göra det på ett sätt så att det inte blir diskriminerande Eh, och stigmatiserande så, så, så skulle väl det kunna vara en variant. Ja, återigen, vi pratar om den nyanlända kvoten. Den var väl väldigt bra på så sätt. Den var ju väldigt tydlig. Eh, och jag tror att alla tyckte att eh, det var liksom fair. Och eh, så att kan man, Problemet med den är ju dock att det, det är svårare i praktiken. Men, men eh, jag, jag skulle det, personligen vara väldigt öppen för det. Björn Åstrand har, i den här långtidsutredningen menar ju att man ska ha ett gemensamt. Eh, val. Mm. Hur tänker du kring en sån lösning? Ja, men, en gemensam samordnat val, är jättebra. Görs mycket på kommunerna nu, inte så att Jag tycker att den förändringen är på gång. Vi är med i alla den typen av initiativ på kommunal nivå. Eh, så att det tycker jag är bra. Däremot tyckte jag att den lösningen som han föreslog där var alldeles för komplex. Att vi skulle bygga ett gemensamt stort system i hela Sverige. Det kommer ta jättelång tid, kosta jättemycket pengar, kommer sannolikt bli alldeles för stelbent. Utan, eh, Se till att stötta och stimulera det här som nu sker runt om i Sverige. Jag måste bara lägga till en helt annan grej om jag får det här Som jag tycker också allt för lite kommer upp när vi pratar segregation och likvärdighet. Och som ju kom en spännande rapport bara alldeles nyligen här. Det är ju också utmaningen i landsbygden, mindre städer. Där har vi ju en gigantisk utmaning. Hur ska vi få upp kvaliteten, studieresultaten eh, i, i de eh, delarna av landet? För att, Återigen, ska vi få en likvärdig skola, fler som klarar skolan, då har vi en jätteutmaning där. Diskuteras överhuvudtaget inte. Hur för, låga förväntningarna på sig själv, låga förväntningar från, från lärarna, problem med mobbing och trygghet. Och jag förstår, där är jag Åstrand rätt. Och det var faktiskt Björn som lärde mig att medianstorleken på en svensk kommun, vet du vad den är? Nej. Drygt 15 000 invånare. Och det är klart, hur ska man kunna bygga en högkvalitativ skolförvaltning eh, eh, och skolstruktur med en sån liten kommun? Så här behövs det ju göra saker och där tycker jag det är rätt att Skolverket då måste stötta mindre kommuner och kanske mindre fristående huvudmän också som inte lyckas få ihop uppdraget. Eh, stötta dem på olika sätt, men jag tror också man måste titta på att här kanske mindre kommuner måste samverka mer. pola sina resurser för att kunna få till en riktigt bra skola. För annars får vi inte upp resultaten. Det är ord som får avsluta den här diskussionen. Jag är jättenöjd. Och som jag sa, det, i framtiden kanske vi har en diskussion om någonting helt annat. Stort tack, eh, riktigt roligt. Och eh, jag hoppas att vi får fler tillfällen att diskutera svensk skola. För det behöver vi göra. Vi har Verkligen. en del utmaningar. Verkligen. Tack så mycket. Stort tack. Hej. Jag vill tacka dig som har lyssnat, delat våra inlägg eller supportat podden på ett eller annat sätt. Jag vill även tacka Fredrik som åkt ut till Norsborg för att träffa mig idag. Glöm inte att titta till min Facebook och YouTube-sida Pedagogik och Ledarskap. Där kommer stora delar av samtalet med Fredrik att släppas i videoformat. Vi ses snart igen.